Hej, jag heter Isabelle Olevall och jag kommer från Svenska Sankt Paulia-sällskapet. Vi är en ideell förening som har funnits i 30 år. I år, eller förra året snarare. Och vi ger ut den här tjusiga tidningen som heter Sankt Paulia-vännen. Full av tips om hur du kan odla din Sankt Paulia bäst. Och jag tänkte dela med mig av tre tips om hur du bäst sköter om din Sankt Paulia. Det första steget är att du måste plantera om den en gång per år. De växer, de vill ha större plats i krukan, men inte för stor kruka. Hellre lite trångt om rötterna än alldeles för stort. Och du måste vara försiktig när du vattnar. Ge inte för mycket vatten, för då dränker du din planta, utan låt den hellre torka upp mellan vattningarna. Och det sista tipset är, passa på att njuta av vårsolen. Det gör din Sankt Paulia också. Det är ljuset som styr blomningen, och står den alldeles för mörkt så kommer den inte vilja blomma. Tack så mycket!